är Pärlan Eriksson. Det är ju två väldigt vassa målskyttar som man nu plockar in, och det finns väl ingen anledning att klaga på det bytet. Det är två starka krafter som kommer in verkligen nu för Kalmar. Måns Söderqvist tar emot bollen, skjuter i mål! Och då kommer reduceringen via Måns Söderqvist, första gången nästan han känner på bollen, känns det som. Ja, faktiskt. Rogovic går in, nickar den rätt ut i planen, bara går på skott. Bryter han upp spelet mot Tellin i alla fall. Söderqvist, kamp med Johansson. Bollen kvar i spel. Sebastian Andersson till Söderqvist! Det är kvitterat! Och då gör han sitt 9:e mål för säsongen. Hallberg. Ja, bollen fram till Måns Söderqvist som gör 2-1 Kalmar. Ja, där får han ju chansen. Kalmars speciella målskytt, Måns Söderqvist. På läget, och då är han hur säker. Alltså färdigbyte från Hansen. Tobias Eriksson tar sig förbi Oronen. Här kommer bollen in, och bollen skott till 2-0. Måns Söderqvist gör det. Oj, så tjusigt. Moberg lite under press där, tappar bollen. Jätteläge för Kalmar. Måns Söderqvist kan rulla in 1-0. Måns Söderqvist med sitt 6:e mål den här säsongen. Passningen från Tobias Eriksson. Men det är... kommer Kalmar med frisparken. Den går mot Sjanic som tar undan bollen. Ismael lyfter ut bollen bra här på högerkanten, och Tobias Eriksson spelar bra till Söderqvist som skjuter i mål! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Vilket mål av Måns Söderqvist! Och inte släppa Åtvidaberg i de lägena, och framförallt inte Ricardo Santos eller Viktor Sköld. Måns Karlsson missar, och Måns Söderqvist! Kalmars 3:e mål för säsongen. Måns Söderqvist 3:e mål för säsongen. Torbjörnsson skickar iväg bollen ner mot straffområdet. David Elm skarvar vidare. Dahlén finns där för Åtvidaberg. Melker Hallberg. Romario, sista möjligheten då. Vi går in mot 93 minuter. Där läget kommer här, och det blir ett kvitteringsmål! Och det är banne mig Måns Söderqvist som kvitterar i den absolut första hörnan i matchen. Och då samlas man tätt kring Lars Kramer. Ismael, här öppnas det upp för Jonathan Ring och Kalmar. Måns Söderqvist vill ha den här passningen. Den blir öppnande här, närmar han sig straffområdet och kan avsluta. Den går under målvakten Ivo Vasquez som inte hinner ner på marken. Frågan är om han inte skulle ha... Hallberg. Ismael hade lite tur som fick den där bollen tillbaka till sig. Eminori. Nu samlar Kalmar gott om folk kring straffområdet. Söderqvist på rätt sida, och det är hans andra mål i matchen. Kalmar rökar på till 2-0. Måns Söder... Öhman. Petrovic kommer inte åt den bollen. Här kommer Hallberg. Lyfter fram bollen till Måns Söderqvist som skjuter i mål! 1-0 Kalmar, Måns Söderqvist. Att Andreas Johansson får göra sitt andra mål den här säsongen. Söderqvist, Måns ensam mot fyra. Och så provar han skott i mål! Vad är det som händer? Vad är det som händer? Bollen går i mål! Bahoui. Ismail sätter den på djupet där mot Måns Söderqvist, som får chansen här. Måns Söderqvist nu då! Här kommer målet!
Där finns Mån Söderqvist med bra fart in i straffområdet. Kan han komma till avslut? Söderqvist! Ja, det är ett underbart avslut av Mån Söderqvist som från ingen vinkel alls vinklar upp den i nättak. Hallberg. Slarvigt av Sleiman. Söderqvist. Pass av Romario. Söderqvist. Det är Nouri. Hallberg. McDonald. Och skott utifrån i mål! 1-0 Kalmar. Måns Söderqvist.